som väntar. Om mamma och lillebror som väntar hemma i Wales. Människor som Huang inte kommer ihåg. Men naturligtvis är det många som väntar på Niep också. Hans mamma som tagit hand om hans lilla son. Och Nieps systrar som fortfarande bor kvar. Med släktingar i Storbritannien som skickat paket och pengar emellanåt har familjen klarat sig ganska bra. I Sydvietnam måste den